Åh, bro! Hva faen, må du blåse over? Gjør det? Fy faen! Filma ned i stupet! Jeg kommer tappe min mobil, jeg våger ikke filma der nede. Der er din berg, brorsan! Den är i, den vill inte verkligen inte. Jag säger ifrån. Den är riktigt läskig faktiskt. Alltså det är så kallt på det berget. Man känner kyla ända hit. Man kan se hur glaciären bara rinner ner sig. Ja, för fan alltså för att vara där borta. Det är redan kallt det här. Gå runt då brorsan. Kom idag då. Gå då, jag kommer efter. Det är faktiskt läskigt härifrån när jag filmar. Nej, jag står! Akta så att du ramlar ner! Shit! That's what we're living for!